Idag ska jag visa hur man tar Reshiram på tre konton, alla tre bästsen och alla tre level 40. Så länge spelet inte hänger sig, det är att jag slår själv, då går det inte. Om alla tre konton inne i raiden, då kan jag ta honom. Kom igen nu, att det är ingen fel. Ta tiden på raiden jag har fått ut. Nej, jag är själv igen, och nu går ner nu. Nej, nu kom alla med. Snälla. Att det är tre konton i raiden. Så länge det är tre konton, då tar jag den. Reshiram är draktyp och eldtyp. Man ska använda draken eller rock eller ground mot den. Draken är bäst som ger skada mot den. Samtidigt den dör också på grund av draken attack. Jag hade spelat rolling. Så länge det är tre konton i raiden, då tar jag honom. Jävla dyrt. Han är inte rött, det är kört. Kan inte ta honom. Helt sjukt, ljuden är rött. Hur syns det typ? Det är säkert jag tar honom också. Snälla.
ser att mobilen hänger sig också. Det går inte att ta honom. På grund av mobilen hänger sig. Helt sjukt. Och jag är själv i raiden också. Som ni ser här. Fan. Nej, det går inte. På grund av mobilen hänger sig och det fastnar.